Tack. Ja. Nu ska ni få träffa en kvinna som har gjort en mycket inspirerande livsresa. För 4 år sedan så hoppade Nina Siemiatkowski av en toppbefattning inom näringslivet för att följa sitt hjärtas röst. Hon reste till naturreservatet Masai Mara i Kenya för att på heltid ägna sig åt att med kamera dokumentera livet och vardagen i en lejonflock. Och nu i augusti så kommer hennes unika bildberättelse Book of Leon att ställas ut till allmän beskådan. Men vi är väldigt glada att redan nu kunna njuta av dina fantastiska bilder som kommer ställas ut snart och få höra lite historien kring hur det gick till. God morgon och välkommen Nina. God morgon, tack. Jätteroligt att ha dig här. Lejon, som sagt, du har varit nära dem under mycket lång tid. Ja. Hur kommer det sig att ditt engagemang för lejon? Det började egentligen med en resa till Tanzania för nästan 10 år sedan nu. Där jag kom ut på savannen första gången och liksom kände dofterna och ljuset. Och blev hejdlöst förälskad i den här platsen och i djurlivet. Och sen när jag väl kom hem till Sverige så började jag läsa på mer och lärde mig om de här djuren. Och just och hur utsatta områdena är och hur utsatta de här arterna är. Och lejonet specifikt då engagerade mig och fascinerade mig särskilt. Vi har ju som människor utvecklats parallellt på den här planeten tillsammans med lejonet och fascinerats av dem, så jag är inte ensam om det, sedan urminnes tider. Och då, idag då finns det bara 20 000 vilda lejon kvar, och bara för 20 år sedan så var det dubbelt så många. Och då tänkte jag, tänk om jag kan få berätta en berättelse om de här sista vilda lejonen och ta perspektivet utifrån en flock, en familj, om individerna och relationerna där de emellan. Och det är så mitt projekt då, Book of Leon, har vuxit fram. Mm. Alltså, vi ser ju lite bilder som rullar här i bakgrunden. Alltså, hur var det att jobba? För jag har själv också varit i Afrika och jag håller med dig, det är en så fantastisk miljö. Mm. Men att vara på en sån plats så länge nära vilda djur, alltså det är, för mig skulle det inte vara en självklarhet att göra det. Men du har ju berättat om ditt driv. Alltså, hur var det att jobba med det här projektet? Alltså, det har varit jättespännande, läskigt ibland. Men det bästa sättet att egentligen beskriva det är ju bara att kliva rakt in i vardagen. Mm. Det är liksom kolsvart ute. Veckaklockan ringer, klockan är 5 på morgonen och det är jättekallt i tältet. Och jag har sovit med kläderna på många gånger för att hålla mig varm. Mm. Då. Sen så ihop med all kamerautrustning och sen ta sig till bilen i mörkret då och möter min vän, min kollega på plats som heter William, som jobbar för naturreservatet normalt sett. Och sen åker vi då i full fart till den här flocken och försöker hitta dem i mörkret. Och sen sitter jag där egentligen hela dagen, från då tidig morgon när det är kyligt och sen liksom lager för lager skala av kläderna till varm liksom lunch, äter lunch i bussen och sen så småningom så droppar det på eftermiddagen, så då sitter jag där hela dagen. Och för det mesta, lejon sover ju majoriteten av tiden, så att runt 20 timmar om dagen, ibland till och med 24 timmar om dagen och ibland flera dagar på rad, så att det är ju otroligt mycket bara väntan. Snacka om tålamod. Ja, jag har inte så mycket tålamod. Så det låter som att du har det. Ja, jag vet inte. Man får jobba sig igenom det. Men du sa tidigare att det var läskigt ibland. Alltså, på vilket sätt då? Men du är nära vilda djur. Men det har varit mer läskigt att hålla på med ett projekt på det här sättet. Och hitta den här berättelsen. Och, det har varit en enorm omställning i mitt liv på många sätt. Mm, ja, men verkligen. Vi ska prata mer om den liksom, resa som du verkligen har gjort. Men som sagt, det pågick ju under jättelång tid, det här projektet. Du har fått 2 barn under tiden. Mm. Alltså berätta hur, som du säger, det är liksom, det här kryper ju verkligen, det är ju en livsstil egentligen. Och det som din familj har varit med på. Nej, men från början hade jag en idé om att jag skulle åka ner och så skulle jag vara på plats under en längre tid. Och sen insåg jag att, eller jag blev gravid kort och gott. Så att det fick sig naturligt liksom. Det blev naturligt att jag helt enkelt fick åka fram och tillbaka till flocken och över de här åren har tillbringat 5 månader i fältet med den här flocken lejon i Masai Mara. Men det har ju varit en jätteomställning för mig, men också att få barn i tiden. Jag vet knappt vad som har varit största omställningen, om jag ska vara helt ärlig. Men det går ju att resa med barn. Det är jag inte den första som gör det. Men man får fråga innan. Ja, men precis. Du har liksom verkligen lyckats med de här
parallellerna då. Men du, vi ska ju prata lite extra om ett lejon. Det här är Sienna som vi ser på bild. Vi blev extra fascinerad av henne. Berätta. Ja, projektet handlar ju om, inte om enskilda liksom, vackra individer, utan det handlar om personligheterna, deras levnadsöden, deras relationer sinsemellan. Och Sienna har jag ju kommit... Jag har helt enkelt tagit del av tuffa situationer i hennes liv, kan man säga. Så att jag har kommit henne nära på det sättet. Vid ett tillfälle, våren när jag kom ner till savannen, så hade Sienna blivit allvarligt skadad. Så att hela hennes... Under en jakt var det, va? Ja, så att av en buffel helt enkelt. Hon hade gått in och försökt hjälpa några ungar som försökte jaga, som egentligen inte klarade av det här storleken av byte. Men så hade skurit upp hela sin ena sida. Det var det värsta sår jag någonsin har sett. Men stod på fötter, överlevde det här, men hade svårt att jaga och fick inte se föda, och hennes hälsotillstånd gick neråt alltså dramatiskt och kom till en punkt en sån här eftermiddag när det var himlen liksom öppnade sig och det bara började spöregna. Alltså, det var väldigt dramatiskt och hon insåg att jag kommer förmodligen inte överleva det här och stötte bort sina tre små barn då, som vid det laget var 3 månader för att nu ska jag dö. Sen mirakulöst nog så överlevde hon. Vi trodde ju knappt att det var sant. Katter har ju i liv, sägs det, men det var ofattbart. Men sen kom ju den stora tragedin nu i december, i början av december förra året, så ringde telefonen. Jag var här hemma i Sverige och då hade hela flocken av lejon blivit förgiftade av lokalbefolkningen, och Sienna och ytterligare då en hona och en ung hane gick bort som till följd av det här. Jätteledsen. Jag hade aldrig kunnat föreställa mig att det skulle hända dem. Samtidigt så är det jag har pratat om hela tiden. Det är därför det ser ut som det gör nu med de här sista 20 000 lejonen. För att vi har från liksom urminnes tider egentligen konkurrerat med dem om land, resurser, säkerställa liksom hälsan av våra nära och kära. Och då har lejonen strykit med ner till de här sista. Och det är just konkurrens med oss människor som är det största hotet. Men jag tycker det är viktigt, jag vill säga det, lyfta fram nu, för att när jag började projektet då hade jag en känsla av att loppet är kört. Alltså, och jag tror många när man hör en sån här historia och att det bara finns 20 000 kvar och det beräknas falla ytterligare ner till 10 000 närmsta 20 åren, då känner man, amen, herregud, det är för sent. Det är kört, kan man det är känna. Kört. Ja, men det är kört, eller hur? Och så kände jag när jag började mitt projekt. Men sen har jag, i och med att jag har min bakgrund som inom marknadsföring, så har jag engagerat mig i ett antal organisationer. Och när jag träffat deras experter, jag klev in på kontoret på ett av de här ställena, Pantera, och träffade de som verkligen kan någonting. Och jag hade en idé om att det var kört, som sagt. Men möttes av liksom motsatsen, en sån här enorm framtidstro, optimism. Det är inte för sent, det går att göra någonting åt det. För faktum är att i flera länder i Afrika så är populationerna stabila. De har inte fallit. Och man vet vad som behöver göras. Problemet är att om du och jag och alla de som kanske sitter och lyssnar på det här nu känner att det inte går att göra någonting, då vill man inte heller engagera sig. Så det är kanske viktigaste budskapet. Det är viktigt att ingjuta hopp. Ja, och det finns hopp, men det handlar om resurser. Man vet precis vad som behöver göras. Men Nina, jag tänkte vi måste bara prata lite grann också om det här att du faktiskt gjorde en sån livsomvälvande resa. Alltså, du var ju, hade topposition inom näringslivet och utsedd till en av Sveriges mäktigaste kvinnor. Och sen så säger du upp dig. Och gör någonting helt annat. Alltså, hur väcktes den där längtan till något annat inom dig? Alltså, jag har ju fotograferat sedan jag var 14-15 från att jag snodde min pappas kamera. Han fick aldrig tillbaka den. Och sen har jag haft den här drömmen om att bli fotograf. Sen gick jag ju på Handels och sen så började jag jobba inom Svenskt Näringsliv. Och sen kom jag till en punkt, jag hade varit där i 6 år på bolaget. Jag hade haft fantastisk tid. Men det var någonting som började saknas i tillvaron. Och då satte jag mig faktiskt ner konkret. Jag gjorde en lista över mina senaste 6 månader. Och så sa jag, det här har varit roligt och det här har varit mindre roligt. Och landade i den liksom absurda siffran att 70% av det jag gjorde inte var kul. 70% av din tid var inte roligt? Nej, jag tyckte inte det längre. Och beslutade mig då för att jag behöver ändra det här och satt upp ett mål för det året att innan året är slut, då ska majoriteten av tiden vara kul. Och initialt så trodde jag var min attityd det var fel på, så jag började jobba med min inställning till jobbet, men landade ganska snart i att så här, det är inte det det handlar om, utan jag behöver ta ett steg. Så att jag sa upp mig. När jag väl hade insett att det var enda vägen, då
Wow! Då hoppade jag, ja. Och då var ju ingenting av det här klart. Alltså det är ju någonting modigt. Och kanske det är något som många som tittar också skulle vilja göra. Men alltså hur finansierar man ett sånt här projekt till exempel? Som liksom är över lång tid och du har väl tjänat massa pengar innan. Och ja, jag har lagt undan pengar från början. Och det var så, det var startplåten till att göra det här. Och kämpade också på med en massa olika fotoprojekt vid sidan om. Sen har jag och min man också satt upp en stiftelse. Så att nu är jag jobbar egentligen genom den numera. Men du, Book of Leon, som sagt, utställning snart. Vad hoppas du att den ska resultera i? Vad den ska ge? Alltså min yttersta dröm med det är att människor som kommer att se utställningen och se bilderna och omges av de här fantastiska lejonen inte bara ser att det är fantastiska, vackra lejon utan att man ytterst ser en annan individ, känner empati för en annan art och kan kanske känna igen sig själv. Så att det är en utmaning tror jag för människor generellt sett att känna empati, men att känna empati för någonting som ändå är så främmande och så långt bort. Så det är det jag hoppas. Och därigenom väcka ett intresse och vilja engagera sig på sikt. Men det hänger ihop men ändå separerade frågor. Och sen att det här ger liksom starten för planen är ju att göra ytterligare 6 stycken projekt. Det är 7 länder i världen där det finns mer än 1000 vilda lejon kvar. Och planen från början har varit att göra ett sånt här projekt i vart och ett av de 7 länderna. Wow. Så ett livsprojekt, ja, så det här är ju början. Så att, du är början av det och det är vi så glada för. Tack snälla för fantastiska bilder och för att du kom hit och berättade. Tack snälla. Tack så mycket.